Hej och välkomna till ännu ett inslag av en vanlig TV Fighter Focus. Nästa fighter på tur är Sadu Bussi, som går match i sin hemstad Solna lördag den 22 november på IRFA 7. Sy är en 27-årig welterviktare med ett matchfacit på 1-1. Han tränar på både Vasa Kampsportscenter och Pancrase Gym. Och även om han till syns har ett blygt matchfacit så har han väl respekterade kampsportsmeriter. Trots att han började med fotboll så fann Sadu Bussi snabbt kampsport. Han började med thai och kickboxning, två sporter där han fann mycket framgång. Sy har vunnit guld i Stockholm Open, Nordic Open, två gånger i ISKA European Championships och dessutom guld i SM i thaiboxning. Sy gjorde sin MMA-debut i oktober 2013 där han mötte Robert Brycek på IRFA 5. I en stark och dominant uppvisning tog Sy hem sig seger via poäng efter tre fulla ronder. Sys andra match gick på IRFA 6 där han tog emot Oskar Piechota från Polen. Piechota var en meriterad grappler som till syns skulle kunna ge Sy många svårigheter på marken. Sy uppvisade starkt försvar på marken men tvingades till slut klappa ut till en triangel i den andra ronden. Härnäst i huvudmatchen på IRFA 7 kommer Sy ta emot tjecken Gabor Borraros. Sys bakgrund inom stående kampsport är tydlig i sin fighting-stil. Då han slänger iväg många kompetenta kombinationer. Sy lägger på lugnt sätt fram kompletta kombinationer som kombinerar både slag och sparkar. Hans publikvänliga fighting-stil har gjort honom till en favorit och kan visa mycket potential för att utvecklas inom MMA. Om han återvänder till vinstkolumnen mot Borraros och framgångarna inom MMA fortsätter så kommer han utan tvekan att kunna nå ännu mer framgång inom denna nya kampsporten.